Filip heter jag. Som person är jag nyfiken, social och stabil. I mitt arbete är jag flexibel och gillar nya utmaningar. Jag har stor erfarenhet av kundservice, vilket har gjort att jag är lätt för att känna in och samarbeta med andra. Mitt mål är att kunna få använda mig av min kompetens och mina erfarenheter inom data IT.